Så. Hej och välkomna ska ni vara till uppvärmning med Widman. Det är onsdag nu, men Widman har ju ruggit pålästa inför lördagens event på Solvalla med V75-finaler. Vi börjar med stoeliten. Ja. Fransyska eller danska? Ja, jag har svårt att säga begreppen. Det är, i och med att man inte är van vid fransyskan här, och det är svårt att värdera henne mot Mathilde Treuborg. Det är en riktigt bra häst, men Mathilde verkar på rätt väg. Däremot så kanske inte det är så många som lurade bakom, tycker jag. Det är väl... Ja, man gillar ju Cleon Haaland och Jukka Boko. De har lite lägen, kan smyga mer nära bakom. Men ett bra lås kanske är 2-6 att inleda med. 2. Nui Torid, fransyskan. 6. Mathilde Treuborg, danskan. Jaha, vi vänder blad. Hittar klass 1-finalen. Och ja, går 2 Jackal Face. Någonting som han gjorde senast, då kan han ju aldrig torska. Nej, så känns det. Han har ju varit på gång mycket, strulat, men nu han blir ju mer och mer, och det är mer och mer brorsan Reveny över honom. Han börjar liksom bli mera med tankertypen, bara maler på, kommer i växer i kroppen. Han har läget här. Ny kusk, Tobbe Jansson kör, kan ju göra något, men ja, det kan vara, den här gången kan det till och med bli ledning och att man väljer att köra där helt enkelt. Och trots tryck och sådär, så ja, det här kan vara ett bra singelförslag, tycker jag. Letar ni luringar, så ja, 7 Haraldinho, eller 6 Haraldinho, 7 Road Rocket, som spurtade bra bakom Jackal Face nästan. Jackal Face första hästen i alla fall. Eventuellt spikförslag, värmningen, den hinner vi ju säga innan inlämning. Tredje avdelningen är bronsdivisionens final. Orali, nummer 10, Jeppe Julshäst, drog ju bakspår. Vi vet ju hur svårt det är. Ja, då, man blir utlämnad, och därför bör han garderas. Marshall Haxtable fick ett snällt lopp senast. Man laddar för det här. Det är många som har laddat. Du såg Helge Palema ut senast, nummer 2. Ja, lite enklare gäng, men han har ju ändå spetsläget. Om man inte skulle välja att köra med ledning med Sundvik Saigon. Men jag tycker han har spurtat så bra bakifrån, så att jag tror inte att man... tar det alternativet. Den ska också med på kupongen. Det är väl de tre hetaste buden från framspår 1, 2 och 6. Och så givetvis då nummer 10, Orali. Och då har vi inte nämnt 9 Star Dixon. Nej, men jag tycker han har visat att han är sämre bakifrån. Så att jag tror till och med Erik kan köra till och med invändigt med honom den här gången. Chansa, då kan det ju gå som en skäl. Men han är inte så bra när han ska ut i spåren och gå. Fick ni det också? Rakt upp och ner. Klass 2-finalen. Jag tycker att den här klass 2-finalen, den är enormt. Och det understryker jag verkligen. De står för ojämn. Ja, det tycker jag också. Jag tycker att 2 hästar som höjer sig klart över mängden. Men mitt första häst är ju givetvis nummer 4, Inhibited, som jag tycker var strålande bra efter en strulstart senast. Så har vi Freeman T. Porter då, som... har bakspår den här gången, och det tror jag är ett litet minus för honom, men kapacitetmässigt tror jag att han är jämnbördig med första nämnda häst. Men vi som är fräcka, vi spikar ju till nummer 4, Inhibited. Det tror du? Ja, det tror jag. Tarsan låter otroligt förnöjd med sin häst. Nej, kan jag meddela då också, rakt ut här. Ja, lite, kanske något lite stängt huvudlag också, så blir det riktigt fart. Nu och lite elitloppshelg och ja, lite bra träning där på Inhibited. Kan ni få här rakt i uppvärmning med Widman. V75-5. Storlopp, öppet för skräll, många ombudet. Story Divine, bästa hästen, men nummer 10. Nummer 10, ja. Och just att den har nummer 10 bakspår drar ner chanserna. Hon är lite knepigare, hon är hetsig. Hon funkar allra bäst när hon får dra på i ledningen. Roligt skrälldrag. Jag vet att Urberg har förhoppningar på 8 Sessa Homeline. Lite chansartat läge, men det är sån där invändigt hårt tempo. Det är där skrällarna sitter i storloppen. Så att, det är de hästarna man ska leta på start där. Alltså, det är tufft att gå i spåren bland stona. Det är få ston som klarar av att gå dra för många spår på vägen runt där. Så att, de som kan smyga invändigt på start. Och 8 Sessa Homeline är mitt skrälldrag i alla fall. Så påminner jag om vad Lars-Göran Söderberg sa här i vinnarcirkeln, att jag kommer till Elitloppshelgen för att vinna med Bella Hammering, nummer 13. Så är det sagt också. Ja, men han ska göra det i spåren, så upp till bevis. Nu raskar vi vidare till V75s sjätte avdelning. Nu är det silverdivisionens final. Även här känner jag vid banan att det är ganska långt mellan hästarna. Ja, det finns nog lite blandad kompott i det här gänget.
Ja, Kolik. Såg efter galopp sist. Ja, ja, oh, ja. Han körde rätt tufft på han där. Men han borde väl ha gått fram med den igen och köra. Men elfte spår, vi snackar. Nej, okej, vi struntar den då. Nej, det är absolut inte strunta. Det vet du liksom att det bästa hästen för dig och säkert för mig också. Men det är ju hästar där framme. Totity Dream har ju läget. Den, även om det... Han har gjort sina bästa lopp på sprinterdistans så kan han ju få ett smyglopp. Jag vet inte vem det är som drar iväg och kör i ledningen i det här loppet faktiskt. Det är många som är sugna. Bachelor's Dream, Mr. New Dawn kan öppna, men I Sove You. Ja, KLM Prolong tror jag inte är någon spetskandidat. Svårt då, ska vi sammanfatta det så? Ja, vad det gäller det upplägget. Här, Chimalitet är bästa hästen, annars går vi på de hästarna som har lägen där framme. Sista avdelningen, min höjdpunkt den här dagen. Sweden Cup-finalen får ursäkta Harper Hanovers lopp. Och där dyker han upp, den okände fransmannen Kit H. de la Creus. Creus, någonting. Med Jean-François Séné. Den hästen hade inte gjort en människa glad under sina första levnadsår. Så hittade han stilen, han hade ju lite pengar på sig, så han förvisat till landsortsbanan och det var mycket pengar. Han har bara tågat runt sina motståndare, rakt upp och ner, springer rakt och fint, ingen strul med travet, trots att han blev diskad senast för orent trav då. Men det tyckte mina Frankrike-kännare att man kunde strunta i. Mycket spännande häst. Ja, han blir inte diskad här för orent trav i alla fall. Det kan vi konstatera. Där har ju du din idé, jag vet det. Min idé. Vem tänkte du nu på? Yellow Eden eller nej? Ja. Han som dyker upp här med vinnaren en gång tidigare. Ja, han är en av dem. Det här är ett lopp som man garderar på i ändå. Fardshu, du har pratat med Björn Goop en del idag. Han låter lite nöjd, men det är tuffa lägen. Kabayon som han var senast, vad ska du sluta där också, eller hur? Det är hästar, ingen av dem där kan man riktigt lämna utanför ramen, men ja, 7 Kabayon, 10 Loviden, Fransås som var nu jag tänker, och Kvartsjö du känner, nummer 15. 13 hade Fransåsen, vad nu heter. Kito de la Creus. Nej, jag ska jobba på det där, förlåt. Ja, jag vet, Bullen. Mycket spännande blir det i alla fall. Och så är det uppvärmning vid man även till söndagen. Det kommer ut direkt under Elitloppslördagen. Kan ni titta på kvällen där. Men det återkommer vi med. Nu är det först lördagen som gäller. Hej, hej. Supreme Casino leder med 4